Hoj hoj. Tjena, tjena. Ja, nu kommer du igen, ja. Ja, jag undrar faktiskt vem den här Lotta var. Men ja, hon ska jag vilja prata med förresten, eller hennes pappa kanske, som målade om denna fantastiskt tjusiga barncykel från 50-talet, slutet 50-talet, kanske 57-58 någonstans. Den är gjord av Apollo i Värnamo och hette Hollywood Minor. Alltså, snacka om kreativt namn på en barncykel. Kanske var Lotta på Bråkmakargatan? Ja, det var det. Hennes pappa var ju rätt kul faktiskt. Han kanske gjorde cyklar, man vet aldrig. Men du, den här såg ju antik ut. Ja, den är lite kul. Och jag har faktiskt en till, men den är ungefär lite sämre då. Där. Men den är frän. Man ska ju märka sina prylar, det har ju alltid föräldrarna sagt. Ja, fast nu ska jag vilja prata med Lottas pappa. Varför han målade om den? Den kan aldrig vara så ful att den var tvungen att målas om. Men det går ju alltid att måla om igen. Ja, jag ska försöka. Men då var det ju texten där det står Hollywood Minor då. Kul på jul! Ja, alltid. Alltid kul på jul. Ful på jul skulle man också kunna säga. Ja, det var lite luft i baktäcket där. Ja, det är det. Lite luft på undersidan.